Hår! Kalufs! Rött hår! Frisyr! Könshår! Hår! Kroppshår! Frisyr! Håret! Lugg! Hår! Hej! Jag heter Mattias Enström och är intendent och marknadsförare här i Bror i Uppsala. Och i några filmer framöver så tänkte jag prata om konst och hår. Bror han avbildar gärna människor, både med och utan kläder. Och då tycker jag att håret kan vara en intressant detalj att titta lite närmare på. Men jag kommer inte bara att prata om Bror konst utan jag kommer också att prata om hårmode, eh, kroppshår, ideal, politik, symbolik och annat hårrelaterat. Även om människan ibland brukar kallas för den hårlösa apan så täcks faktiskt ungefär 95% av vår kropp naturligt av hår. Det mesta av det här håret det syns knappt och vi tänker inte särskilt mycket på det. Men det är håret som växer sig lite längre, det är håret som vi har på huvudet, eller på benen eller på armarna, eller under armarna, eller på bröstet, i ansiktet eller runt våra kön det omges och har omgetts av en hel del normer och ideal. I många av våra religiösa, mytologiska berättelser och sägner så spelar håret också en väldigt viktig roll. I Bibeln till exempel så har vi berättelsen om Simson vars styrka sitter just i hans hår. Och I många av världens kulturer så är håret nära förknippat med just livskraft. Kring hårets färg finns det också en hel del föreställningar och fördomar. Inte minst gäller det runt rött hår. Och Tittar man i Bror så konst har han avbildat många rödhåriga kvinnor. Det kan man undra Vad beror det på? Det tänkte jag ge mig på en gissning eh, kring lite längre fram i den här serien. Men i det här första avsnittet så tänkte jag prata mer om Bror eget hår och eh, om identitetsskapande. Många människor lägger ganska mycket tid vid sitt hår och sin frisyr. Och genom frisyren så kan vi berätta någonting om oss själva, om vem vi är och vad vi tycker och tänker. Bror skulpterade självporträtt är från slutet av 1920-talet. Konstnären har då blivit ungefär 35 år gammal och han har varit bosatt i Paris i nästan 10 års tid. I det här självporträttet så kan vi se att han har en karaktäristisk tvärklippt lugg och den hade han genom hela livet nästan. När Bror tittar på sitt eget ansikte så behandlar han det på samma sätt som han gjorde när han porträtterade någon annan. Han har lyft fram det karaktärsfulla, accentuerat det utan att egentligen försköna. Håret det ligger i djupa fåror, det ser nästan lite stripigt ut. Och den här stiliseringen och markeringen av håret i djupa fåror är typisk för konstnären och det kan man se i många av hans skulpturer och målningar. Huden är lite grov och gropig och man kan också se tydligt spåren efter verktygen. I sin ungdom försökte Bror sig på en annan frisyr. Han beundrade August Strindberg här och försökte få till författarens kalufs. I sin självbiografi Mitt liv i konsten så skriver han att han rakade hårfästet för att få en, en högre panna med påföljden att när håret väl växte ut igen så blev pannan ännu lägre. Och lejonmanen, nej det gick absolut inte skriver han. Alberts frisyr, Albert Engströms frisyr passade mig bättre. Och den har jag behållit även sen Engström upphört att vara min idol. Vad är det då för frisyr som Bror hade? Och kan man ens kalla det för en frisyr? Ja, jag skulle nog säga att det är en enklare variant av en så kallad pottfrisyr. En frisyr som inte kräver särskilt mycket styling. Av det så kan man förledas så tro att Brojort inte brydde sig så särskilt mycket om sitt hår. Och Det kanske också var intentionen, att det skulle vara just se ganska okonstlat och okomplicerat ut. Men konstkritiken Ulf Linde han skriver i sina memoarer att brojorts hår var frisyr var ytterst medvetet klippt. Och Han lägger också till och poängterar att Brojorts kostymer med de rundhalsade västarna alla var skräddarsydda. Bro var, kan man nog säga, lite grann av en snobb, något som alltså inte framgår av hans konst. Mån om sitt yttre, men en usel kock, avslutar Linde. Jag skulle vilja säga att Bror frisyr är en ganska tydlig del av hans image. Enkel och rå, lite grovhuggen, precis som hans tidiga skulpturer och med den här tvärklippta luggen som hänger ner i pannan. Bra gjort han framhöll gärna sitt ursprung och här framställer han sig som en enkel bondson, grov och primitiv. Men frisyren och klädseln var också ett sätt för honom att skilja sig från omgivningen, att göra honom unik. Han är och han ser ut som konstnären. På 1920-talet så var det modernt med kortklippt hår, kammat i bena eller bakåt och gärna vaxat och utomhus hade många män hatt. Det hade Bror också men han övergick snart till basker. På 1960-talet så blev Bror plötsligt populär hos många pojkar. Trots, eller kanske just för att den äldre generationen förfasade sig över bitelsmedlemmarnas långa hår. Den här tvärklippta luggen den kan man hitta på flera av Bror figurer och man kan då lätt misstänka att det handlar om självporträtt. Och i många fall är det också det. Som här i ängelnår levande liket. I mästaren hyllas. Och i mannen i kärleksparet. Luggen den hittar vi också här på Näckens huvud till skulpturen Näckens polska. Och i ett filmklipp från 1960-talet så kan man se brujord hur han går fram till gipsnäcken och tar i hans näsa för att i nästa ögonblick ta i sin egen näsa som för att visa att det är hans egna drag som pryder näcken. Ja, det var allt för den här gången. Jag hoppas att du som har tittat har tyckt att det varit intressant och att du blir nyfiken på att se fler filmer om konst och hår. Jag kommer som sagt att berätta mer om Bror konst men också om andra saker som har med hår att göra. Om du har några kommentarer eller synpunkter så får du hemskt gärna lämna dem i kommentarsfältet. Så jag hoppas jag att vi ses igen! Hejdå!